Ja, alltså sure, om du behöver hjälp. Want us to shoot? What? I was just being sarcastic. Sorry, man. Ja, oh, nu fick jag sparken. Ja, nu fick jag omedelbart ångrade det. Ja, oh, nu kommer jag få ett samtal från chefen efter det här jävla arbetspasset. Man får inte skämta om att skjuta små barn. Oh my goodness. Fucking shit, my lord. Uff. Ja, det har varit ju minuspoäng omedelbart. Välkommen till första avsnittet av Bra eller... Brunöga. För man får inte säga det andra ordet på internet. Och det börjar ju med minuspoäng. Cause that's a high volume. Nu ska vi se. Language, ja det kan vara English. Move by edge, vet jag inte vad det betyder. Show team text, vet jag inte vad det betyder. Jag vill ju absolut inte muta the operator, för då har vi ett problem. Muffle typical, det kanske jag vill. Men okej, okay, nu ska vi bara sänka. Och så går vi tillbaks. Start tutorial. Sure. Har expert inactive. Nej. Nu tar vi normal. Use headphones or speakers. Use headphones or speakers to improve your experience. Listening to voice over dialogues and the background sounds help you. Ja. Här får man mer tips. How to talk with 911. Nej, men vadå how to talk? Jag trodde jag var. Jag trodde jag var ju, alltså, jag var ju the operator. Så varför ska jag veta hur jag pratar med mig själv? Try to remain calm. Describe the situation briefly. Nej, är det jag som har varit med om olyckan? Try to answer all the questions. Ja, men vad fan. Operator, it seems like this is your first duty. Shall we begin the training? Yes, please. Your main objective is to manage the teams of police officers, blue, medics. Exakt, det är jag som är the operator. Firefighters, red. Here you can modify your teams, assign new team members, buy new vehicles and equipment, and watch the report summary. This is also a place where your progress is automatically saved. Nice. Gillar autosave feature. For now, go to deployment. Okej, jag får inte ens titta på mitt jävla team. Jag ska bara ta ut de här grabbarna i krig och jag vet inte ens vilka det är jag servar med. Oh, sure. Now you can deploy the teams to different locations in the city. Left click to select a unit. Nu ska vi se, det här var ju en ambulans och det här var ju en polis. Vi tar en polis then, först. Right click to send it to any place in the city. Du kan åka upp hit. Åk in här i slummen här. The units will find their way if possible. You should remain aware of the hospitals, police and fire stations as your units may need to drive back to base. Ah, han stod you can på. Press space to show or hide the bases. Så den bilen jag flyttade stod alltså på stationen. Now disperse your units throughout the city. You might want to use the plus or minus buttons or the mouse wheel to change the zoom level and see the whole city. When ja. You are done, click start duty. Vem fan använder plus och minus? Välkommen till 2022. Okej, okay. Först vill jag ju... Wait for incoming incidents. Jaha, jag vill... Oh fuck. New incident to display the details. Now select a police unit, blue, and dispatch it to the incident by clicking it with a right button. Fort. Det här måste gå mycket fortare. Ja, han har inte ett dugg bråttom den här killen. Kan lika gärna förbereda en ambulans också för fan. Loud party. A party in the neighborhood is far. Jaha. Det är bara. Okej. Vänta. Abort. A party. Okej. Drugs are likely being used. Okej. Nu. Ja, det här måste vi ta hand om. Police. Intervention. Oh fuck. The situation overview is available. You can find your team members on the left side and the incident elements on the right side of the window.
Move the pointer over any element to see additional info. Varför är det pengasymbol på de här för? Resolved in... Varför tickar resolved ner för? 5, 4, 3... Resolved. Ja, vad vi bara kanske bara diskuterade då. Ja, okej, okay, hon pratade, nu pratar de, okej, okay, nu pratar de och de pratar. Okej. The team members will do their job automatically. You can also manually pick a team member and choose a task for him using the left mouse button. Vad det jag missade. At least one unit should stay on site until all the elements of an incident will be resolved. Now you have an incoming call. Oh fuck, jag är inte ens klar här än. 911, what's your emergency? Good evening. I need help. Stupid thing. What's your name, sir? I'm Jacob Copus. Click the dialogue option of your fucking choice Jacob to progress Copus. Through the conversation. Usually, you should ask for the detailed address first if it hasn't been determined. Until the conversation is finished, the time slows down. Until the conversation is finished, the time slows down. Okej, jag visste inte ens att det var på tid. Jo, här uppe kanske en tid. Okej, fuck. Vad hände why först? Call 911? My cat climbed up a tree and can't go down. It's very dark. Could you send firefighters? Det här är ju bara en myt man ser på filmer. Det här händer ju inte. climb the tree. Ah, oh, fuck. I'll send the fire department. Thank you. Han har ju inget now, bättre. Decide who should be sent to the incident. You can also choose to ignore an incident if you decide that there is no need for an intervention. Click on the address to center the camera over the incident if you are not sure which one it is. Ja, de här löste situationen där nere alltså. Varför är det fyra prickar i den där bilen nu för? Waiting for instructions. För de här prickarna är det bara två. Jag antar att det är en chaufför och en pass... Men här är det fyra. Tåg... Blev de arresterade? Fan, det här missade jag. Jävla katt, jävla Jakob Plumbus. Copus. Okej, okay, du måste dit. Click on the address to center the camera. Dit. Ja, men åk då. Oj, högerklick. You can also choose to ignore an incident if you decide... Jävlar, jag hörde inte ett ord vad hon sa, för jag var upptagen. Now decide who you should be sent to the incident. Ja, jag har ju bara en bra. Nej, där har jag en till bra bil. You can also choose to ignore an incident if you decide that there is no need for an... Ja, det hade jag kunnat gjort. Click on the address to center the cam. Okej, okay, ja, han är på väg. Wait. Incident. Cat in tree. Tag en minut. Ja, men katten landar alltid på alla fyra. Det gör inget om han ramlar ner. Undrar jag vad det här är för typ av tid. Fyra, den tickar neråt. Undrar om det bara är tiden på den här lilla tutorialen som jag kör. Jävla katt, jävel bättre. Det här kostar ju resurser. Ja, men... Maintain the public order and save people from harm to earn a good reputation. Carry on until the end of your duty. Oj, var det bara så lätt? Okej, du kan return to base. Return to base. Varför är det en new incident? Varför är det en sån här liten... Den här lilla antog jag att de ska åka tillbaka till parkeringen, men fuck it. Pregnant woman started to give... Oh my shit! Vart? Omedelbart. Omedel jävla bart. Skicka ut en jävla till. Poliseskort. Poliseskort. Och ambulans. Jesus Christ. Nu är det en grön pil. Och en... Oh my goodness. Oh my god, what's burning? What's burning? It's burning. Send in the fire brigade immediately, please. Ja, men vad är det som brinner? Okay, ma'am, I need you to calm down. What is burning? My car. Oh fuck. Smoke coming from under the hood. Send in firefighters. Ja, omedelbart, du är på väg, gå dit.
Ja, det gått fort. En ambulans också, fucking fort som fan. Oj, sorry. Is anyone hurt? Nej, du ska absolut inte. Spring, du ska aldrig försöka släcka. Nej. Ja, där borta. Men vad fan är det där för något då? Oh my god. Varför skickade jag dem hit för? Du ska dit omedelbart. Ambulans. Vad är det där för någonting? Nej, vänta, du kan åka dit. Du får åka dit. Oh my god, nu hinner vi väldigt mycket. Åh, jävlar. Heavily injured. Fucking fort fram då, för fan. Åh, bra. Åk till sjukhuset. Jag visste inte ens att det där var en jag visste inte ens att det där var någonting. Jag var bara på den här gravida kvinnan och den här brinnande bilen, ja. Jag visste inte att det här var något. Ja. A woman's bag has been stolen. Suspect is man, this fucking guy. Ja, vad är oddsen att han kommer springa på bilvägen då? Ja, den där jävla... Du, han är possibly armed. Det måste vi ha backup omedelbart. Men vad är oddsen att den här killen har tagit väskan och sprungit på bilvägen? Den här killen är ju borta, för den där väskan kan du lika gärna glömma bort. Den där väskan är gone. Cash. Oh my god. A car was reported driving through. Nej. Absolut nej. 911, what's your emergency? Hello, I would like to order a big pepperoni. Oh shit. Det här vet jag vad det betyder. Det här, hon behöver hjälp. Det här är domestic violence. Säger man så. Det är en emergency. Hon pratar ju kod. Hon är ju under distress. Yeah, you can't talk. Yeah. Can't talk about it because of someone in the room. Yes. Exactly. Det här behöver jag inte veta. Jag behöver egentligen inte ens veta om du är skadad. I have an officer about a mile away. I'll send it right away. Yes. Oh my god. Du är på väg dit. Du får åka dit. Skit i väskan för fan. Stay on the line, för guds skull. No, thanks. I hope we'll get here soon. All right, the officers are coming. Kan du typ snabba på? Ni håller på att resolva det där. Han har ett jävla baseballträ. Oh. Du är på väg till den där jävla bitchen som körde mot rött. Oj, nu händer det grejer här också. A car accident occurred. The cause must be determined. Okej. Okay. Varför ska polisen? Oh my goodness. Nu ska vi se. Du är på väg. Den här killen är väl klar. Han är klar. Du kan åka dit. Du, vad hände här? Varför händer ingenting här? Need for medical assistance, injured at police. Okej, okay, en sån. Och du har tagit den där bilen. Hans bil är fortfarande full. Varför? Sitter det suspects i den här bilen nu? Ja, det vet inte jag om det gör, men nu får du åka ut. För det här var ju den första bilen som var upp här. Och han har nu 4 prickar i sig, så jag antar att den bilen har 2 suspects i baksätet, men fuck it. Marksmanship 98, det vet jag inte vad det betyder. Fan, nu har min efficiency gått ner. Den var på 100%, den var på 82%. Hur går det här nere? Situation report. Varför har jag en polis på en ambulans för? Nej, men du, det här var ju för fan. Oj, shit, jag fuck. Det här var ju hon som behövde pizza. Undercover pizza. Ja. Åh, det gick åt helvete. Han blev aggressiv. Heavily injured.
Fan, jag skickade bara dit en polis. Jag tänkte inte på att... On-site-dialog. Undercover pizza, need for man... Yeah, jag har ju bara dialog valt. Jag kan ju välja här. Need for man injured 2. Ja, han är på väg. Sorry, that's my bad. Fort. Oh my goodness, hoppas inte jag får en olycka här uppe, för då jävlar. Under fire, need backup, vart? Ja, det är där. Va? Öppnade den där jävla idioten? Han fucking sköt en polis! Nej men nu, omedelbart. Omedelbart ner hit, allihopa. Han fucking sköt en polis? Oh my goodness, är jag klar? Loud party, resolved 0. Det var ju den första. Vet jag inte vad det betyder. Lyckades jag inte med den? Cat in tree, resolved 1. Childbirth plus 3. Nu vet jag inte exakt vad det här betyder. Resolve minus 1. Fick bilen brinna upp? Pickpocket. Red light offensive. Car bump. Ja, jag tog ju alla då, förutom den där. Men här kan jag inte se. Åh jävla, jag gav dem böter på 5. What? Ja, men den är ju successfully resolved. Men det är ändå 0. Här då. Cat was taken down from the tree. Successfully resolved. Ja, yeah, kattjäveln är räddad. Harper Lewis was given first aid. Harper heaven injured was taken to the hospital. Successful. Childbirth. Ja, hur fan gick det då? Åh, hon kom till sjukhus i alla fall. Tacka fan för det. The car has burned completely and the driver was slightly poisoned by smoke. What? The car fire was extinguished, successfully resolved. Okej. Successfully, ja. Okej, det är ju lite, jag förstår inte exakt, men. Joe Markowski was put in handcuffs. Joe was taken into custody. Bra, han fucking snodde väskan och sprang. Fucking idiot, spring inte på vägen. Den här killen, hade han bara sprungit ut i bushen, vet du, då hade han ju kommit undan. Red light offensive. Ooh, $1,000. Men han fick behålla körkortet, det du säger. What? Den här polisen, vem fan var det som tog hand om det här? Kan jag se the officer on site? För det här är inte okej. Okay. Kör du mot rött och ryker körkortet direkt alltså. Car bump. Titta här. Den här killen körde mot rött. 1,000 böter. Den här killen bara bumpade en annan bil. 983 böter. What? Car accident. Henry Ward was given for Brandon Gutierrez. Ja, du hör ju direkt. Det hör du ju. Was given a ticket 11. Va? Så han fick mer i böter än att köra mot rött? Vi har lite andra regler i Sverige, I guess. Undercover pizza. Drunk thug started a fight. Drunk thug has been severely injured. Okej, det står ingenting om att han sköt en police officer, men nej, sure. Hur gick det här då? Total cases of 10. In prison 1. Ja, men det måste ju vara den här jävla idioten, den som sköt. Ja, det ser jag inte. Bild 7. Hospitalized 3. Dead. Det är bra. Efficiency 88%. Ja, det är inte skitbra, men... Fuck, jag tjänade 16 000 dollar på en jävla day's work. Det är pretty decent, om du förstår vad jag menar. Last duty general. Okej. Okay. Nu ska vi se. Start deployment staff. Är det här alla som jobbar idag det här? Hon blöder ju fortfarande till exempel. Kolla här då, vet du. Hon tjänar 233. Han tjänar 300.
och han tjänar, båda männen tjänar mer än kvinnan. That's not cool. Men varför är det bara två poliser som jobbar idag, eller vad fan? Den här killen då? Här kan jag köpa en till polisbil. Men vart är mina pengar? Ja, där. Jag har 26 000. Oj, en bil kostar 5. Oj, Jesus Christ. Okej, okay, men nu då? Om jag börjar nu start deployment, vad... Det här är väl alla som är ute då, I guess. Unit number 1, 2, 3, 4. Okej, de gråa rutorna är platser i bilen. Så då måste det ha varit den här unit number 3 som körde på festen. För det var fyra rutor på den bilen och jag trodde att de hade arresterat två stycken. Men det är det inte, det är bara en större bil så det får plats. Okej, då är jag med. Det är en större bil och det här är en mindre bil. Men okej, nu vet jag inte riktigt vad allt det här betyder. Kan jag liksom... Ja, det här är väl bara... Ja, det här är mina resources. Det här är ju de som... Fast de här två tjejerna finns ju inte här under resources. Varför gör de inte det för? Okej, fuck it. Jag förstår inte riktigt. Men vi kör start deployment. You have some invalid teams. Om vi tar bort dem då. There we go. Men vänta, är det här fortfarande tutorialen nu? Det tror jag att det är. Så den här lilla ikonen betyder väl bara att han patrullerar, I guess. Han är bara och åker runt lite. Nu, here we go. Red light offensive. Nej, nej, nej. Absolut nej. Absolut nej. Och det här är väl tiden som... Jag spelar, så ett mission är väl 8 minuter, I guess. Oh, here we go. 911, what's your emergency? Hello? I hear a lot of noise coming from the apartment next door. It's keeping my kids up. They can't get to sleep. Can you do something about it? Absolut. Address? What's the address you're calling from? My house is at... Awakumoku Street. Ja, men det är ju... What's going on? Jag skickar en polis. Some kind of a party, I guess. I hear a lot of voices and loud music. Fucking loud music. Oj, nu hör jag musiken till och med. Du behöver inte gå och... Do something about that. Ja. Do you know who lives there? Students. There are four of them. One couple and two guys. Do you feel threatened in any way? No, but my kids can't sleep because of the loud music. I can clearly hear every single word of the songs they're playing. I'll send the police. I'll send a couple of officers over to calm your neighbors down. Thank you. I'll be waiting at my place. Bye. Kan jag inte... Wait, kan inte jag liksom öka på det här? För att det känns som att det går lite sakta. Vad händer här för något nu? Kan jag få se vad som... Kan inte jag ta del av... Dialog. Ja, okej, de är klara. Kör. Oh fuck, medic omedelbart. Du kommer först. Kör fort. A person was found unconscious for unknown reasons. Oh shit. Som nu, kan inte jag liksom bara fucking kör på bara. Gasa. Jag menar, om den här ambulansen snittar 380 km i timmen, då är jag där på en gång. Men då, fan. Gasa. Here we go. Okej, oj, det var många. Han får böter han direkt. Oj. A heart attack has been reported. Person requires immediate transport to hospital. Nu ska vi se, får jag köra till sjukhuset eller måste, eller gör han det av sig själv? Nu ska vi se, han... Ja, nu kommer en polis också. Oh, fuck my goodness. Hello? My stomach hurts really bad. Du kan åka dit medan jag pratar med den här killen. Hur länge har det här hållit på? About an hour ago. It started suddenly. Ja, det är absolut. Thank you. Nej, det där var fel. I'll wait for them to get here. Bye. No,
Nej, men varför? Om den här killen ringde för att han har ont. Nej, eller hur? Det här är ju driver behaves weird, probably under influence of alcohol. Ja, ta han omedelbart. Det där var väl han som hade ont i magen, ja. Du kan ju intercepta den här killen. Du, ta han. Nu jävlar blir det teamwork här. Spikmatta här för fan. Ta han. Gotcha, bitch. Ah, hur lätt. Hur går det här nere då? People are trapped in... Oh, fuck my goodness. Du kan ju börja åka in till centrum igen. Du kan börja åka in i centrum igen. Du kan åka ut lite hit. En brandbil kan åka upp hit. Wait. Efficiency 100%. Ja. Ja, här kan jag ju spola i för sig. Oh fuck, oh, nu spolade jag för mycket. A party in the neighborhood is far too loud. Okej, polis dit. Ta det här. Fuck, ringer du polisen för att din dotter har en temper tantrum? All right, ma'am, what's happening? I just can't calm her down. She's pulling my hair. She's almost my height. Not a 911 situation. Like a 911 situation. Please deal with your daughter yourself or call the education support. Helt rätt. She breaks everything in a room. Send someone in. I need help. Ja, alltså sure, om du behöver hjälp. Want us to shoot? What? I was just being sarcastic. Sorry, man. Ja, oh, nu fick jag sparken. Ja, nu fick jag omedelbart ångrade det. Hur går det här då? Obstacle. Ja, de måste klippa upp hissen. Åh, oh, nu kommer jag få ett samtal från chefen efter det här jävla arbetspasset. Man får inte skämta om att skjuta små barn. Vad är det här då? Här ser jag ju mina units. Ja, exakt. Här ser du ju. Här ser du ju. Pilen är patrull. Crew 2. Patrull. Och då kanske man lär tänka på också vad det är för typ av incident. Om det är skottlossning till exempel, då kanske jag inte vill skicka den här med en person i. Incidents, loud party. Ja, dit är vi på väg. Och det är den enda jag har at the moment. Suspects 6. Oj, då kanske vi måste ha backup. Ja, yeah, den här killen kan ju inte hantera det här själv. Eller fuck, det skulle jag ha tänkt på tidigare. Det kan inte, en kille kan inte ta hand om allt det där, eller? Oh my goodness. Ja, nu kom den där upp. Det är lite call-ended, men den är ändå kvar. Undrar om jag kan skicka ut en polis ändå. Testa att ta ignore på den där. Okej. Okay. Fan vad sent. Och sent den kom upp. Lite. Du kan stanna där du. Stanna här. Stanna på donken eller något här. Hur går det här då? Börjar de bråka? Han har fått böter. Se om de börjar hjälpa till. Kommer de upp här nu? Jajamensan. Börja fucking interrogata peoples. De har fått böter allihopa. Jesus Christ. Ja, jag kan ju flytta den här. Places 0 av 2. Det vet jag inte vad det betyder. Oh, here we go. Need for medical. Du omedelbart. Och polis. Kör fort. Suspects have entered a house probably with hostile intentions.
Police intervention in suspects 3, possibly armed. Ja, då får ju du skita i det där. Avbryt. Du, åk, svara på det där. Du, kan ju snabba dig. Kolla på det här. Ser ni det här? Det är fucking suspects arm. De är, som är, de kan ha... Vad fan stod det? Possibly armed. Och den här killen, vet du. Ja, ah, vänta, jag ska bara beställa Big Mac först. Not a sponsor, by the way. Fucking bränn på, för fan. Och den här killen då? Ja, vi är på väg, men vi är där om cirka 45, så. Suspects have entered the house, probably with hostile intentions. You don't fucking say. Vart är min ambulans som är på väg dit? Efficiency 29, what the fuck? Ja, nu har jag ju fått sparken. Nu är det ju... Vad fan, när sjönk den då? Vad fan, det höll inte jag koll på. Resolved 7... Reputation 6, det vet jag inte vad det betyder. Men... Efficiency 29%. Ja, det är väl för att de här jävla grabbarna har inte ett dugg jävla bråttom. Vänta nu, vilken polisbil är det här? Kan jag se, den här killen är ju på väg. Han har bara en crew och den här är på väg, han har två, så det är tre poliser på väg. Ja, de är ju också tre suspects, men jag hade ju gärna sett att vi kom fler. 911, what's your emergency? Hi, there is a strange car parked here. Could you check it? Is the car parked in a prohibited area? No, but I don't think it should be parked here. So what is it about this parked car that has you concerned? Private cars are not allowed to park here. Why is that, sir? It's for safety reasons. Maybe I'm overreacting, but could you send the police to check it? Alltså, nej, hello? Polisen tänker inte åka. Nej, du får ringa till... Honestly, I don't know why you would feel threatened by this vehicle. I hope you will not regret that decision. Bye. Oh fuck. Kommer, är det en jävla bilbomb eller något nu, vet du? Så får jag, ja, nu. Det här går ju åt helvete real fucking fast. Hur fan går det här egentligen? Jävlar var den här festen tog tid. Hur går det här uppe då? Efficiency 0%, reputation minus 3. Vad fan? Vad är det som, varför gör jag så mycket fel? Jag menar okej, om jag kanske har efficiency 50-60% för att du gör lite fel, men vad, 0%? Så jag har inte ens hjälpt en enda människa. Eller vadå? Eller ja, efficiency, det är väl inte... God fucking damn it. Nu fattas väl bara att den här jävla bilen här borta sprängs, för att det var en jävla bilbomb. Men efficiency, det är klart att den här killen, de här två kan ju inte prata med de här åtta. Jag skulle ju skicka hit en större polisbil. Det är klart, så att det går fortare. Det måste gå fort. Oh, here we go. A car accident occurred. The cause must be determined. Absolut. Åk dit. Du kan också ta och svara på den. Ja, nu behövs du där. Oh my goodness. Har den där bilen sprängts nu, då blir jag galen. Sharp tool injury mass. Ja, du är på väg. Fuck it. 911, what's your emergency? Hello? There are some guys here fighting. Can you do something about it? Oh my goodness. De får väl slåss, det gör väl inget. Did you see if they had any weapons? No, I didn't see any. How many are involved? How many of them are there? There are two of them. Alltså, det är ju inte en emergency. Nej, det är det faktiskt inte. Ma'am, according to your description, this isn't a life-threatening situation. I don't have any police units available. Really? I thought the police were supposed to protect and serve. Apparently, I was wrong. Ja, men man får väl skruffa lite. De slåss lite, vad fan. Nu är efficiency 6%, here we go. A driver drove off the road crashing the car, oh shit.
omedelbart svara på den. Ja, han är gammal, vet du. Julian Harris. 70 plus. Nu är ju tiden 00. Vad är det här för tid? Vad är det här för tid? Och varför är det 0 men den fortsätter att ticka? Varför? Åh nej, jag behöver ju en brandbil. Ja, det här kanske är därför jag har 0 efficiency. Oh my goodness. Behövde jag en brandbil från första början? Ja, det behövde jag. Jag behövde vit och röd och jag skickade blå. Reputation. Ja, there we go. Ignored minus daughter out of... Så bara för att jag inte skickar ut polisen för din jävla dotter är sjuk i huvudet. Så... Nej. Fucking jävla skit. Hur mycket tjänar jag? Total prof 6000. Salaries minus 3000. Vehicle maintenance minus 4. Men vad fan. Ja, men det där var det då. Det var ju bara så här first impressions. Så var det ju... Så bara first time impressions. Så var det, var ju jävligt kul. Absolut. Så du får ju kul. Kul stämpel. Check på den. Men det får ju... av... För att svara på frågan, bra eller brunöga, så får det ju brunöga. Jag kan ju inte säga något annat. Det var ju kul, men jag skulle ju vilja ha lite mer... You have been promoted to the next city, okej. Åh nej, börjar inte med något sånt här nu eller? Back. Men... Och det är klart att du lär dig ju mer om du spelar mer, men bara first time impressions så är det ju brunöga. Det tilltalar ju inte att fortsätta spela. Jag skulle vilja ha mer val och interakta. Just nu bara så svarade jag på en händelse bara att klicka på en bil som sen åkte dit och så vart det automatiskt bara resolved. Jag skulle ju vilja vara delaktig i vad som hände. Jag skulle vilja vara mer in depth. Jag skulle vilja vara mer inblandad. Så tyvärr så blir det bruna öga på den. Men det var ju kul i alla fall. Det var ju skitkul. Kul men inte bra. Så tack som fan. Peace.